Jag heter Robin Jonsson och jag har koreograferat Alone Together, som är en dansföreställning som äger rum helt i VR, i virtual reality. Så publiken har såna här VR-set på sig under hela föreställningen. Dansarna har också VR-set. Men de har även motion capture-dräkter som gör att hela deras kroppar syns i VR. Nu ska vi visa en liten demonstrationsvideo för att förklara hur formatet är utvecklat. Jag skulle vilja dansa med dig. Ja, kul.